Staffanstorp har fått en skjutbiograf. Man tränar med sitt eget vapen och skarpar skott och skjuter på filmduken. Grunden till alltihopa var ju att vi var på en jaktresa, eller bokade en jaktresa till Polen. Och i den jaktresan så ingick där en skjutning på skjutbiograf i Danmark. Och när vi väl hade varit där så började vi att snacka om det. Alltså det är ju så nära verkligheten man kan komma. Och ändå inte vara i verkligheten. Så det är den ultimata skytteträningen. Alltså det är ju en bioduk. Nu skjuter man ju på 25 meter till bioduken. Och på bioduken kan man ju projicera ut vilka sekvenser som helst. Och djuren kan komma från alla tänkbara håll. Och sen när man då har skjutit så kan man välja att analysera var träffarna har suttit och korrigera sitt skytte. Alltså det blir hål i duken och så läcker det igenom infrarött ljus som höghastighetskamerorna fångar upp. Och allt det sker ju på mindre än en millisekund. Och du skjuter med dina riktiga egna vapen? Ja, ja. Det är ju det som är grejen. Ja. Annars så kan man ju, alltså man kan ju träna sitt skytte med laserskytte, men här har man ju hela grejen. Med rekyl och allting. Vi har ju allt buller är ju här inne och all miljöfarligt stannar i hallen. Efter ett snabbt så tar du galten när han börjar springa. Säg. Perfekt. Man tror man är ute i naturen.